Wow, vilken härlig inledning på nationaldagen. Nu för att hälsa er välkomna på riktigt och berätta lite om programmet är kommunfullmäktiges ordförande Jan Ulvemark. Välkommen upp på scenen. Vill du ha en stativ eller så? Då ska jag be att få hälsa er hjärtligt välkomna till årets nationaldagsfirande. Och jag ska börja med att vara lite formell. Bara Carl bad att jag skulle ta programmet för er som inte har fått något program, så ska jag börja med det. Och då är det efter mig kommer då Carl Engelbrektsson att hålla ett anförande. Därefter Sotnäs folkhälsopris och hållbarhetspris ska delas ut av Therese Marcini, kommunstyrelsens ordförande. Sen kommer kulturskolan med dans och musik. Och sen ska vi hälsa nya medborgare välkomna. Sen blir det folkdans. Sen blir det 15.50 ett korum. Och sen blir det körsång och nationalsång och två låtars avslutning. Det är vad vi har att hålla oss till idag. Vi ska försöka vara färdiga till framåt 16:30. Det här men att nationaldagsfirandet är väldigt trevligt. Vi har varit ute på lite olika ställen. För två år sedan var vi väl på Järlegården i Kungshamn. Så var vi på Smögen förra året i Badhusparken. Och nu är vi i Hundemostrand. Så det är det väl. Fortsätter vi norrut nästa år, misstänker man då. Fördelen med att få med och prata på nationaldagen för oss som jobbar lite politiskt, det är att det här finns inte ett uns av politik med. Så det ska vi skona ifrån. Utan det är helt neutralt. Och det här med nationaldagen, det blev ju 1983 blev ju första gången det blev officiell nationaldag. Och från 2005 så har vi då att det blev en officiell helgdag också. Så jag tror att du tittade i datorn om det finns några regler för hur vi ska fira nationaldagen, men det finns absolut ingen regel uppsatt där, utan man sammanfattar det som så att det är då att fira brytpunkten mellan våren och sommaren när det grönskar och är som bäst, kanske något mer soligt och så lite varmare än vad det är idag. Men då kan man säga, vad är då nationaldagen? Det kan sammanfattas som så att det är alla svenskars gemensamma dag. Då vi firar oss själva och vår värdegrund som vi har gemensamt. Och den värdegrunden kan man sammanfatta som att det är vår demokrati och yttrandefrihet. Allas lika rätt oavsett ursprung och religion. Och sammanfattningsvis säger man då att vi firar allt som gör Sverige till vårat land. Sen, som avslutning gjorde jag lite jämförelse igår när jag satt och tittade på nationaldagsfirande i andra länder. Tittade på Norge som var 17 maj. Då är det inte så lugnt som det är här. Det är lite mer drag under galoscherna där. Och igår var det Danmarks nationaldag. Och då hade de den ofina saken att de slog oss i fotboll med 2-1. Och det är ju inte riktigt uppskattat. Men jag ska inte bli långrandig, utan jag ska börja säga att jag kommer tillbaka om en liten stund när vi ska hälsa våra nya svenskar välkomna till vårt samhälle. Och med de orden tackar jag för mig och önskar er fortsatt en jättetrevlig dag och lämnar över till Carl. Nu
mina damer och herrar, är det dags för den traditionsenliga nationaldagstalaren. Och då är det ju så i Sotenäs att vi vill ju alltid välja någon från bygden. Och eftersom, precis som Jan förklarade precis, så flyttar ju vårt nationaldagsfirande runt. Och därför är vi väldigt glada att kunna hälsa Carl Engelbrektsson välkommen upp på scenen som årets nationaldagstalare. Han är inte bara bygdens son utan även före detta arméchef. Ge honom en varm hand. Tackar, kära vänner, besökare. Att få hålla nationaldagstal, det är alltid en ära. En skarp och viktig uppgift. Och att få göra det i närvaro utav sin familj, bara några hundra meter ifrån där man är uppväxt, bland klasskamrater och folk man känner, det gör att det blir skarpt på riktigt. Och dessutom så fyller Sotenäs kommun 50 år. Så det känns. När mina internationella kamrater frågar varför vi firar nationaldagen den 6 juni, då brukar jag ju naturligtvis säga att det beror på att Gustav Vasa blev kung den 6 juni. Och vi fick en ny regeringsform 1809. Och då brukar man liksom höja på ögonbrynen och inte riktigt tycka att det hängde ihop. Och det beror ju bland annat på att man är van vid att till exempel titta på Norges nationaldag som vi alldeles nyss hörde. Då brukar jag lägga till också att det är en bra dag att fira att sommaren börjar. Och det är rimligt goda chanser till bra väder. Då börjar man känna igen sig. För vi svenskar, vi pratar alltid om vädret. Och vi är hårt fostrade utav detta klimat. Nåväl. Välkomna igen hit till Gamlegården och Stenhuggerimuseet. Jag tycker det är en fantastiskt bra plats att få förmånen att hålla nationaldagstal på och fira nationaldagen. Jag tänkte förklara varför detta är en bra plats. Men jag tänker också göra faktiskt en utblick i den stora världen med hänsyn till det världsläge vi faktiskt lever i. Och sen tänkte jag avslutningsvis förklara varför det är viktigt med traditioner. En bra plats. Ja, idag så lever vi i en sammanflätad värld där allting hänger ihop med allting. Och vi blir allt mer internationella och den stora världen den blir mindre. Och i samband med det så brukar det också vara så att det blir allt viktigare och allt vanligare att söka identitet i något som man känner igen sig i och känner sig trygg i. Och då brukar jag säga att det är väldigt viktigt att göra det för någonting som gör oss tillsammans starkare. Inte mot någonting som skapar splittring. Så det går till exempel att vara en stolt hunneboare, tycka om smögare och folk från Kungshamn och Vejen och Bohus-Malmön och Tossen och Askum och så. Det går att vara en stolt person i Sotenäs kommun. Det är det vi firar. Inte mot något, men tyvärr så ser världen ut så idag. Att det är allt för många ledare som jag brukar kalla för små män med enkla lösningar på stora problem för egen vinnings skull. Och här har alla vi en roll oavsett position i samhället och värna det som gör oss starkare tillsammans utan att splittra. Just nu så är det så att vi lever i historiskt oroliga tider. Och det beror i grunden på att det som kallas den unipolära världsordningen, där en supermakt, USA och dess hegemoni, alltså deras förmåga att själv vara världspolis, den utmanas på flera fronter. Den största utmanaren är såklart Kina, men även andra. Och det har alltid lett till i sådana tider att det blir instabilitet och orolighet. Och därför är det så nu att vi lever i faktiskt tider där det är historiskt många konflikter med stater inblandade som pågår. Det är över 50 konflikter i världen när vi pratar idag. Framförallt naturligtvis i Sahelregionen i Afrika och i Mellanöstern. Men samtidigt som vi är här så pågår det faktiskt också ett existentiellt krig i Ukraina sedan 2022. Och de slåss egentligen för den regelstyrda världsordning, den demokrati som vi vill vara en del av. Och därför så är det idag faktiskt
första gången som vi firar nationaldag där Sverige är medlem i försvarsalliansen NATO. Allting hänger ihop med allting. Sveriges nationaldag, det firas av flera skäl just den 6 juni. Som jag sa förut, Gustav Vasa valdes till kung. Och det markerar början på det moderna Sverige. Kalmarunionens upplösning och att vi blev en självständig nation. Av det kan man faktiskt lära att det går att bli, även om det suger när danskarna vinner i fotboll. Det går att bli rimligt goda vänner med före detta fiender, i det här fallet Danmark. Det går att lära utav det för resten utav världen. 1809 fick vi en ny regeringsform där riksdagen fick betydligt mera makt utav kungen. Och flaggans dag, fram till 1983 så firade vi svenska flaggans dag den 6 juni. Och då beslutades det att det skulle bli en nationaldag. Och 2005 så beslutades att nationaldagen skulle bli en helgdag som det är idag. Således så firar vi nationaldagen i en ganska ny tradition, men en stärkande tradition. Och den blir allt starkare. Genom att fira nationaldagen så firar vi och hedrar vi de händelser som har byggt det land som vi nu lever i. Oavsett vad du tycker om det Sverige vi lever i idag, så är nationaldagens syfte att tänka just på det som förenar oss, gör oss starkare och som tittar på framtiden för att skapa ett starkare Sverige tillsammans. Således med stolthet och hopp. Det är varje individs ansvar att värna om detta och delta i samhällslivet. Som till exempel alla de frivilliga engagemang som har gjort att vi kan samlas här idag. Så tack till musiken, musikkörerna, Sotenäsgillet som värnar Gamlegården, Stenugerimuseet. Det är alla exempel på praktiska värden värna att vårda. Då deltar vi i samhällslivet för något. Den bohuslänska graniten som är skapad för cirka 9 miljoner år sedan har satt sin prägel över hela världen. Och Bohuslän lockar folk från hela världen till våra vackra klippor och vår fina miljö. Och inte långt härifrån så har vi världsarvet Tanum, där hällristningar från bronsåldern är bevarade i det bohuslänska berget. Således stenindustrin, bruket utav hav och natur, det har inte bara gett rikedom, utan det har också skapat en stolthet och satt en prägel på alla som verkar här. Vi firar här vår hembygd, vår kommun som fyller ett halvt sekel och vårt land som fyller 501 år. Och den som bäst har satt ord på vikten av att fira traditioner, det är för mig Peter Englund. Och han sa 2009 när han var ständig sekreterare i Svenska Akademin, och jag citerar. Och nu kommer jag ge mig detta citat och förklara varför traditioner är viktigt. Han sa så här: ett liv i traditionslöshet underblåser illusionen att man själv är världens mitt. Att världen förändras med dig och för dig motståndslöst. Traditioner påminner oss om att så inte är fallet. För traditionen säger att du förblir medan du förändras, medan du drar vidare och efter att du dragit vidare. Samtidigt rymmer den ett paradoxalt löfte att du förblir, ej som enskildhet, utan som en del i ett flöde långt större än dig själv. Slutcitat. Så, grattis till våra nya medborgare. Grattis Sotenäs kommun som fyller 50 år. Och grattis Sverige på nationaldagen. Tack.